Jag har gjort en jätteviktig upptäckt som innebär att för det första att man faktiskt språkligt kan vara det beräknande och strategiska och reduktionen kan man säga. Och jag upptäckte detta när jag först i en situation krävde bevisningsförmåga för att kunna använda en modell och hänsyn till resultat när det handlar om uppdateringar. Och att det som först var ekonomiskt, historiskt och socialt faktiskt snarare handlade om relevans och själ, fast som för mig framförallt innebar ett rationellt agerande genom att välja bort relevansen och själet, men som faktiskt framförallt innebar en insikt om dels då att man kan göra den här, man kan vara det här reduktionistiska i det språkliga och det beräknande då. Och att jag faktiskt hade varit det genom att dels då kräva och betona de här förutsättningarna för ett visst agerande som faktiskt i alla fall hade varit hade varit det här det som betonar relevans och själ. Fast på ett extremt felaktigt sätt om man inte anser att det finns någonting annat som inte är resultatet av en reduktion av de här premisserna utan som är en typ av kommunikation förmodligen. Men som är en betoning. Men som också har ett avstånd och ett djup, om man säger så. Och förmodligen framförallt är mest psykologiskt. Men att jag insåg att resultatet då av, eller mellanskillnaden kan man säga, mellan de här premisserna först innebär att man förkastade möjligheter att missbruka vissa legitima självklara sätt att kräva eller bete sig på. Och innebär faktiskt att jag framför allt hade de här två premisserna då, att man kräver bevisning om modell och att man kräver hänsyn till resultat om uppdatering. Och att det var ett rationellt beteende framför allt. Men insikten bestod också då i att insikten var dels då det fanns en sammanfattning som blev en reduktion av de här premisserna. Men som också innebär ett hänsynstagande till det här musikaliska. Men också för mig innebär en historisk frihet. Och det är förmodligen det viktigaste då. Och jag ska läsa vad jag har skrivit.
How can someone shift relevance and reason in holy places and areas for creating and using energies when there is art? Men det är att den musikaliska förklaringen handlar också om en viss typ av historisk frihet, men som kanske kräver själ, fast framför allt är det musikalisk och ekonomisk. Och det handlar faktiskt om flera olika grupper då, som jag då anser har lättat någon slags skuldbörda genom den här, det här perspektivet. Och det handlar om demands are always related to expectations, even though you have to observe differences. Och är faktiskt resultat av egna erfarenheter, den här insikten då. Fast framför allt så handlar det om vissa regler som hör med framför allt med politiska och psykologiska förhållanden att göra. Om man inte kan betrakta det som ekonomiskt och socialt, då måste man alltså kunna förklara det på ett visst sätt. Och jag gjorde det genom att dels faktiskt, ja, för det första då genom en insikt. An emphasis can't demand a response on something actually kind, but to be regarded as a deep and distant music. Och det är en förklaring av den här relationen, men som ändå består av en insikt och en förståelse av att det finns flera olika traditioner och kulturer och ja, historiska, politiska, ja, strukturer, krav, institutioner, etc., etc., etc. Men som ändå resulterar i, skulle jag säga då, två olika kulturella tendenser. Och när det ena är mer politiskt och närmre det politiska landet, så är det andra mer, vad ska jag säga, historiskt. Och närmre det kulturella, som innebär att förmodligen att de har fått får fysiska möjligheter, kan jag säga då, eftersom jag upptäckt detta i ja, jag har erfarenheter då som ja, jag har analyserat, så de har fått fysiska möjligheter till detta ganska så konkret och rationella, måste man ändå säga, men som ändå är psykologiskt och lite utmanande av fel anledning, och särskilt då utan den förankringen. Så jag vet inte hur de egentligen har, ja, hur det är möjligt då, förutom att man i den situation när man kräver de här två premisserna också måste ta hänsyn till det ekonomiska, faktiska och själ då i den här ja, situationen. Men som jag absolut inte då gjorde och som jag faktiskt valde bort och
blev rationell genom. Så att jag säger det med ännu större säkerhet kan man säga. Men att det dessutom faktiskt leder till att jag är historiskt fri. Just genom det agerandet, de två premisserna, reduktionen och insikten då i det här. How can someone shift relevance and reason in holy places and areas for creating and using energies when there is art? Mm. Och det här är helt otroligt. Och jag känner mig otroligt nöjd, men i alla fall. Jag tycker att man ska vara lite försiktig med ja, att i alla fall inte försöka själv då reducera innehåll, premisser, relationer, strukturer och få en ja, så komprimerad bild som möjligt. För det handlar alltså om avancerade psykologiska och politiska relationer. Kan man väl säga. Och som förmodligen främst har att göra med att ja, the room has more to do with an ego than preserving a facade. Än någonting annat. Och att kunskap och betydelse eller vikt, rättare sagt, och pålitlighet kommer det alltid att bestå. Samt att ja, nej men att jag kan ju faktiskt läsa upp vad jag har, hur jag har resonerat om den här situationen. Förutom då att det finns exempelvis journalistiska motsvarigheter, verkliga uppgifter i relation till religiösa frågor. Eller att några minskar ett utrymme, bevarar en närhet till innehållet men förnekar riktiga teoretiska innehåll. Att förtroende och en eventuell integration har ett verkligt innehåll som man kan beskriva. För det tror jag att det handlar om i många fall då. Men att det är faktiskt inte svårare än att säga att skilda ärv, traditioner och uppdrag gör det möjligt att använda olika verktyg för analys. Framförallt kanske. Varför skulle man vara intresserad av någons åsikt om konst? När detta är mer auktoritetsbaserat än konstformen, trots att det är djupt surrealistiskt. Men också att expressionistiska dilemman i ja, typ socialkonstruktivistiska texter. Samtidigt som man hanterar konsterna. Är inte heller ursprung om man säger så. Men att teologi och ekonomi är grund för antingen estetik eller etik och som sådana också grund för energi, behandling men relaterat till metod. Och att förhöja religion, skapa ett utrymme, behöver faktiskt en motsvarighet till teologisk status. Och att man markerar gränser när man utvecklar förutsättningar.
Samtidigt som att man betraktar sekvensen som en omkastning mellan teknik och stil, inte ett, ja, en religiös börd. Och det viktigaste av allt. Ett ganska lätt påstående, men som innebär en, ja, en typ av stress. If you don't believe you will never fail. Men det politiska och närmare det högre kulturella i alla rimliga och ja, normala fall är att you cannot interpret since you affect me and that requires a structure and operations which do not really exist. Two big psychological area, actual questions and behavior. Behavior need real equivalences and mirroring for right interpretation of art. Political assistance, economical rights and righteous behavior can't be too economical and too physical because it's political normal. Most in your cases is actually irrelevant in relation to me if you don't measure your distance to your need, which is a problematic issue. To behave in the way you do require insurance that's methodological, formative and economically schooled. Och det viktigaste av allt i det här internationella, ekonomiska, som det faktiskt leder fram till är att det grekisk-romerska stil då är, och fråga is how significant something is. Och för vad and for what, and as comics is part of politics until late for theology. Och det kan man komma ihåg. Och övergången handlar om att ja, det viktigaste är ändå att man hävdar att behavioral problems can be described as and demands a slowness in method. An extreme contradiction is when you can't deny a literary content but focus on the opposite in art. After religious contemplations, you start to paint and exhibit your art, no matter financial support. I think the only relation that exists is the language, and that's enough distances in the language. That it's enough distances in the language. And also, in a cognitive situation, you emphasize what's cultural, half natural, well with body, but something else, and economical not rules. Och jag förmodligen någon typ av förlikning då i det här. Kulturella innehållet som delas, men som förmodligen psykologiskt och kognitivt måste vara uppdelat om man inte betraktar det som teoretiskt, intellektuellt och konstnärligt, vilket jag faktiskt gör framförallt. Och det är alltså mina tolkningar av vad jag anser vara lite konfliktfyllt. Men ja, som alltså har gjort mig historiskt fri. Så jag känner mig otroligt nöjd och tacksam nu. Jag ville bara upplysa världen av mina övriga insikter. Ha det så bra!